Nu ska jag visa hur man kan göra ett knivskydd av en gammal mjölkkartong. Här har vi en klassisk morakniv. Och så tar vi en valfri mejeriförpackning helt enkelt. Det du behöver också, det är något underlag för du ska skära nu. Du behöver en kartongkniv, eller en sån här hobbykniv. Brytbladskniv är bra. Man kan använda själva fällkniven också, men det är lättare med sån där. Och en stålskala, inte en plastlinjal, det är inget bra. Det blev havremjölksförpackning den här gången. Så, först så skär jag isär kartongen så här så att det är lättare att mäta upp om vi har liksom långa, raka bitar att jobba med. Helt enkelt. Ja, det är inte pilligt. Akta fingrarna liksom, håll koll på var du har kniven så att du inte skär i. Ja, lite snett. Det är fulslöjd så nu får jag inte vara så noga. Så, nu har jag en jättelång remsa där liksom. Kommer inte behöva så långt. Nu ska vi mäta hur långt knivbladet är. Och det är ungefär 55 mm. Då tänker vi 60 mm. 6 cm blir bra. Hur bred är den då? Då måste vi kolla. Ja, men den är 1,5, säg 2. 2 cm, 20 mm. En bra törspenna, till exempel en sån här permanentpenna som biter på plast. Och så, den var ju 6 cm. Vi ska ha 4 gånger den längden och så mäter vi ut mitten också. Så 6 cm blir 12 cm i mitten, 24 totalt. Och så skulle den vara 2 cm bred. Ungefär. Det behöver inte vara så himla exakt. Och så skär vi ut den remsan som är exakt så. 2 cm bred och 24 cm lång. Så, och då skär du längs liksom kanten på stålskalan där. Så att det blir rakt och snyggt. Och nu ska vi också skära några smalare remsor som vi ska binda ihop det här knivfodralet med. Det fiffiga med den här varianten på knivfodral är att den är väldigt enkel att göra. Och det kräver ingen lim heller. Utan det är vi... Ja, du får se varför sen. Det kan vara så att det räcker med en remsa, men vi gör två. För säkert skull. Så, och så skär vi av exakt 24 där. På de längre remsorna spänt stor roll. Typ sådär. Asbra. Kolla nu. Nu viker jag först den här på mitten. Kan man välja om man vill ha texten på paketet liksom, så att det syns eller inte. Jag viker så att det inte syns, så att det blir helt vitt. Så, när vi viker på mitten. Nu ska vi vika in flikarna. För det ska ju bara bli 6 cm långt. Och därför viker jag in flikarna så här. Plus att det blir ganska starkt skydd. När det liksom blir dubbelvikt sådär. Så. Så där kommer kniven att sitta. Då är den väldigt skyddad. Nu ska vi se till att det där håller ihop. Och då tar vi en remsa. Så här. Pillar in. I liksom, det blir som en ögla där i väcket. Och så ganska hårt linda är det här nu. Och så. Ja, det här är ju superpilligt. Men försöka liksom pilla in den där så att alla små liksom springor eller väck ska vi använda oss av liksom och pilla in den. Ja, men det var himlans pilligt. Kom igen då. Kom igen, Mackan. Ja, så. Och så drar vi åt ganska hårt. Och i och med att vi drar åt halvhårt och låter den där remsan gå igenom väcken, då håller, och liksom mjölkkartongen är ganska styv så det håller sig. Behöver inte limma. Det funkar alldeles utmärkt. Så pilla in den här sista lilla biten och sen är det faktiskt klart. Nu är det bara att trä på det här på kniven och eftersom det är så tajt också så ramlar det inte av kniven särskilt lätt. Såna här gjorde man ju förr av näver, björknäver, och det är inte helt lätt att få tag i på ett bra sätt numera. Så att mjölkkartong funkar alldeles utmärkt, lite återbrukslöjd. Men det där ser vi att av näver funkar ju minst lika bra. Ja, lycka till!